Välkomna! Då är vi tillbaka med ytterligare en GS75-omgång och den här veckan är det inte bara jag och Manfred utan har vi med oss vår Halmstad-expert Jens Linnaeus. Välkommen! Tack snälla! Vi ska försöka bygga lite GS75 för söndagen och det går ju inte att spela tillsammans på GS75 så vi kommer lägga länk till andelarna i på trav.se och på Sverige Spelar på Facebook. Så att, är ni inte medlemmar i Sverige Spelar på Facebook så kan ni gå in där och bli medlemmar så hittar ni all information där. Ni är på Åby. Jajamän. Så det ser lite sådär, det får se ut som det gör idag för att ni sitter på ett hotellrum. Så att vi ska göra det bästa av situationen helt enkelt. Ja precis, vi försökte ha banan i bakgrunden men när det var ytterbelysning så blev det bara helt blankt. Så det funkade inte alls. Men nej. Vi har utsikt över banan från hotellfönstret i alla fall, så kan man säga. Ja, men jag ska åka till Vaggeryd imorgon så att vi får väl se om jag har min fasters häst startat på Vaggeryd imorgon i loppet där. Så att jag tänkte överraska dem och åka hämta dem och åka dit för de har inte tänkt åka dit. Så att, kanske skicka med några bilder därifrån. Vi kastar oss in i första avdelningen här då och de har ju sina roliga distanser här men det är 2148 meter voltstart och det är väldigt jämnt spelat mellan fyra Epis Rich och Eclectic och även sex Melby Law. Ska vi börja med det Jens? Hur går tankarna? Det är väl... Jag tror väl lite grann att 4 och 5 höjer sig ganska rejält här. Jag tycker att Eclectic är en ganska bra häst som gör första starten för Rick Ebbinger var Urs Per Nordström innan. Blandade och gav lite, men lite svårt att se var den står, men jag tror ändå det är bästa hästen i loppet. Mm. Så jag tycker ändå att det är ganska motiverad favorit om den blir det. Det är ju väldigt jämnspelat nu som ni säger. Och jag tycker värsta motbudet är ändå för nummer 4 är Pish Rish som jag tycker ändå höjt sig på ny balans och tycker att den går rejält varenda gång. Så att jag tror de två hästarna på start står väldigt bra inne kapacitetsmässigt i loppet. Så att jag tror att de två kanske gör upp om det här. Hur ska vi tänka då? Ska vi sträcka båda och ta ett sparlopp eller ska vi ta ställning? Eller hur går tankarna? Jag tycker det är motiverat att ta båda hästarna faktiskt, för i och med att man inte riktigt vet hur bra Ebbingers häst är här. Jag tror hade den varit i full form så hade det kunnat vara ett spikbud, men just nu så tycker jag ändå det känns lite osäkert. Så jag hade nog rekommenderat att låsa. Jag tycker det är ett ganska roligt lås när de är liksom jämsträckade och får man ju kanske bort då Melbia som jag tycker är lite överstreckade det här loppet. Så att det, att man tar bort en av de tre hästarna som sticker ut, så att säga. Ja, det är inget... Om det är någon... Manfred, har du någon skrallbud? Ja, nej, vi kollade väl lite, men det är svårt att hitta något vettigt bakom. 11 Up on Top blev väl lite stöd sist där, så att... den är totalt osträckad, men om man nu inte gillar vårat lås och ändå ska ha med Melby IA till exempel, då tycker jag att då får man leta lite skrällar också. Så av den anledningen att vi inte ser några verkliga hot så känns det som att det är ett starkt lås med dem på start. Och sen just propositionen i sig att de har tjänat mellan 80-90 000 där framme och så står de 20 meter bakom. När hästar med bara 150 000 på kontot står 20 meter tillägg, då brukar de få lite tufft. För det är ungefär... Ja, det är inte så mycket som skiljer på dem, men att de då ska ha 20 meter tillägg. Ja. Nej, men det blir en bra effekt att ta bort den med de betrodda när det är tre hårt spelade. Ja, det man kan säga om Melvia är väl lite grann att alltså, det är ju lite svårt var den står. Jag tycker att alltså, det loppet den vann, den var ju bra så, men det var ett ganska dåligt lopp. Jag tror det känns lite grann som att den här hästen är bäst när den får tåga på i ledningen. Ja. Så att jag tror att ta 20 och vara så hårt sträckad. Jag tycker det är lite avslagskänsla faktiskt.
Ja. Nej, men det låter väl vettigt. Det är väl okej att börja med ett sånt lås. Vi rullar vidare till andra avdelningen då. Och där har vi samma distans, liknande lopp. Och här är i alla fall Robert Berg klar favorit nu med fyra Best Time Ever. Ja, även här blir ju Robert Berg lite översträckad på de tidiga kupongerna, men jag tror väl det kommer att den här borde väl sjunka lite. Det var ingen jätteinsats sist om man säger så. Så att då var den ju superstor favorit också. Ja. Jag tror nog att det här loppet kommer väl folk att sprida strecken lite mer i, kan jag tänka mig. Men återigen så har vi en sån konstig, eller en sån proposition där de alltså står, det är bara treåringar och så har de tjänat ganska lite på grunddistansen. Och så står det hästar med liksom 50 till 100 000 på 20 meter tillägg. Och de är också väldigt orutinerade att de ska ta de här tilläggen. Det känns ju, de har kanske gjort, några av dem har gjort så här fyra starter istället för att de som på start har gjort två liksom, eller tre, det skiljer liksom bara en start. Så att det är ju de på grunddistansen som är mest intressanta här. Det är ju då trean Patrick Silvio och två Kaiser Vibb som jag har som motbud mot favoriten där. Så att i första hand så sträcker jag de två, tre, fyra där Kristoffer Eriksson ser ganska intressant här då med från ett fint spår och ja. Den ser ut att gå framåt med loppen. Den hade ju bakspår sist och nu är det ett bättre läge. Så att den är intressant den här Patrik Silvio. Ja, Ebbingestaden här, Bismillah Face. Ja, det är ju det som vi kommer till. Eller man kommer i samma läge där som i första avdelningen. Att här är det då en häst som bara har 55 000. Ja. Den ska ta 20 meter tillägg på hästar han borde ha stått lika start med egentligen. Så att den Ja. står ju 20 meter värre till. Så till över 20% så är den ju klart översträckad. Men det här är nog ett lopp man kan ta några fler streck och då kanske den är ändå lite intressant för att det är så litet. Det är så få där framme ändå så att säga. Så den kan ju komma bra på det ändå. Och nu rycker de bakskorna och lite sånt där. Så att kanske att den kommer ju säkert att höja sig med loppen, men det gör ju allihop där om man säger så. Ja, sen ska vi väl tillägga det med att vi spelar in det här på lördag förmiddag och så att strecken kan ju hinna ändras markant till morgondagen. Det krävs ju inte så mycket på GS75, det är inte så mycket omsättning så här dags. Så att, det kan ju hinna ändras lite, men favorit kommer nog i alla fall Robert Berg bli. Ha, inget annat Ja. vi ska tänka på? Vi har väl Nej, hade sagt du det du något mer? säger. Ja, alltså det man kan säga är väl att jag tycker på något sätt att alltså Patrik Silvio tycker jag håller med dig där att den är väldigt sträckvärd just nu. I alla fall det som ni säger att procenten lär väl ändras till imorgon. Men jag tycker den har bara gjort två starter, men jag tyckte att den var väldigt, väldigt förbättrad från första starten till andra starten. Och förbättrat både liksom intrycksmässigt och tidsmässigt. Sätter ändå lite frågetecken på favoriten. Jag tycker att visst, den var bra i debuten när den vann, men senast då när den bröt ut så kraftigt som det gjorde, tycker jag det måste man ändå sätta frågetecken på när det är så pass mycket procent på den. Och den tror jag faktiskt att den kommer ligga ganska högt oavsett om det kan ändras till imorgon. Ja. Och vi säger att, ja, att spelarna sprider strecken så. Så att jag tror den kommer ligga där runt omkring. Och då tycker jag då måste man sätta frågetecken på att den är orutinerad och att den har krångligt spår och intrycket senast då som var, ja, inte det bästa. Nej. Jag vill nämna en häst här på bakspårsfållan också. Det är faktiskt nummer 11, Al's Show Me The Hill. Jag tycker det är intressant nu när Claes Svensson startar upp på hemmaplan och jag tycker att den här hästen, den var väl kanske inte så märkvärdig i årsdebuten, men jag kollade faktiskt något lopp när den vann senast och det tycker jag att det är en ganska fin typ och 0% som det är just nu och orutinerade hästar, kanske många som faller bort med galopp, så tycker jag att tar man ett par stycken så kan man kanske tänka på den också. Ah, ja. Perfekt. Ja, Robert Berg kommer väl bli högt streckad i alla lopp förmodligen. Och det här är ju väldigt orutinerade hästar, så att sträcka på är kanske inte någon jättedum idé.
Nej, det blir ju så när på GS75 så är det några få stortränare som åker och då blir det att de drar mycket streck på det. Men det är ju intressant just att det är ett treåringslopp och som du sa med Claes Svenssons häst, det kan vi säga Claes Svensson, han har ju detta som hemmabana så att det kan ju vara lite fördelaktigt med de som slipper lite längre resor bland de här treåringarna. Ja. Men vi går vidare till tredje avdelningen då, där vi har en favorit nummer 10, Arachis PR med Anton Knutsson. Hur tänker vi här? Jag tänker att det kan säkert vara bästa hästen i fältet. Men däremot så är jag lite tveksam till procenten just nu i alla fall. Den är ju uppemot 50%, som lär ju säkert funka som vi har pratat om innan. Men att det ska vara jättebra chans, det håller jag inte riktigt med. Men jag såg den på Halmstad sist när de mötte ett ganska enkelt gäng. Och då körde de offensivt med den fram till utvändigt ledaren. Och tycker att den tappade lite för mycket för att vara riktigt sådär. Den var väl godkänd men inte mer kan man säga. Det var väl skorrykt då, jag tror det var barfota bak och nu är det första barfota runt om och det tror de stallet i alla fall att det kommer höja hästen ganska rejält och det är mycket möjligt men jag tycker ändå att det är lite för tufft sträckad från det där läget faktiskt. Jag tycker att det är ju en spårtrappa och det skiljer i den här typen av spårtrappa de har inte tjänat så mycket så är det så står det ju ganska tufft till där bakifrån. Så att jag tycker den är för tufft sträcka och ha en annan första häst. Och det är nummer sex Eka Salming som jag tycker är bra för klassen och kan startsnabb också. Jag tror att hästen kör sig till ledningen och den här hästen har lite för lite pengar på konto tycker jag än så länge så att jag tror att den här kan leda runt om för att jag tror inte att de svarar invändigt för att jag vet inte om det är så många som har något att köra med. Jag vet att 4 NTTs Rolex är startsnabb men jag tror att den släpper ganska välvilligt och då får de vara bra på att plocka längder på den här om den är i ordning. För det är en lovande häst för klassen. Låter som ett spikbud. Det tycker jag. Det tycker du? Ja, då bockar vi den. Så går vi vidare till fjärde avdelningen då. Och där har vi lite högre klass och just nu är knapp favorit i nummer 2 Golden Guard och Claes Svensson. Ja, och det ska den vara också. På att det är den här korta distansen och den har väldigt hög kapacitet. Och dessutom så var ju värsta motbudet här är ju Moses. Där blir det skor på den här gången jämfört med barfota runt om ett par starter i rad. Plus att den var ju inte som bäst sist. Den la ju ner totalt där så att när vi trodde på den. Då är väl Golden Garden en bättre häst egentligen. Så att är allt som det ska så är även Golden Garden ett spikalternativ här. Och i annat fall så är det de betrodda som sticker ut. Det är Moses som den nu studsar tillbaka och gör en bra insats. Och likadant Beckham som nu får biken på då. Inte så bikeberoende så att säga som många andra kanske är. För den här har ju vunnit i voltstartsloppen med. Men den är ju rutinerad och gör ju sitt hela tiden. Men ja, den söker väl lite efter formen den med. Så att det är ju... Det är tre hästar som sticker ut på sträcken och så va. Men där alla tre har oklar form. Men Golden Guard säger om det ska vara i bra ordning direkt. Och det kan att den gör comeback behöver inte betyda lika mycket på den. För att det är nog fördel att den är fräsch istället så att säga. Att man har den fördelen. Sen är ju den här Sato man ju jagat tidigare. Men det... Han får ju aldrig ut den kapaciteten som finns i hästen. Så att man hoppades ju där att det skulle... Det var ju någon bra start där efter de hade kastrerat och den blev allack. Men sen näbbade det ut igen liksom. Så det var ju bara lite... Men du har ju glömt igen. Vad har vi glömt då? Har du någon favorit där? Copacabana!
du tänker på Copacabana. Ja. Jo, men den gillar man ju, att den går in i mål och sådär. Men det är ju en Kalmar häst och det är ju där den ska gå in i mål, så att säga, i den konkurrensen. Så att den räcker inte riktigt mot de tre bästa här. Var ju väldigt uppe på den sist, men sen tror jag den var sjuk då faktiskt. Det var ett ganska bra lopp som var lite uppåt. Precis. Men det är ändå svårt därifrån. Ja, nej, det är väl det. Det var lite med glimten i ögat. Jo, men vi har haft den innan. Men den har vi redan tagit betalt på. Nu har den lite svårt att bära de här pengarna. Så att det är tuffa klassen nu när den har gått ur brons till och med. Så att den börjar möta silverhästar. Men det är ju fördelstorn i propositionen. Och då har ju Namangabo här från ett jätterisigt läge. Men hon har ju över miljonen på kontot. Va? Så att... ja, men jag tror inte det räcker från den nej. Jag vet inte om det är toppform eller för den. Nej, det är nog inte det heller på den, så att säga. Så att det är allihop här är frågetecken för formen. Och då tycker jag att man kanske kan gå på Golden Guard på att, ja, den kan man ändå hoppas på att det ska vara som de säger. Att det är bra ordning direkt. Medan de andra är mer tveksamma, så att säga. Den är väl rätt så startsam med Golden Guard, va? Ja. Ja, absolut. Så att det, och det är ju, ja precis. Så, och då spår precis innanför Moses som kanske inte har den här korta distansen som sin favorit. Han kanske ska ha lite längre i regel när han är i form. Så att nej, det kan finnas ett värde att gå på Golden Guard när det är relativt jämnt sträckat. För Moses kommer ju fortfarande att dra en del sträck, för det är ju en häst alla känner igen från V75 nu på slutet. Medan Golden Guard kanske är lite mer bortglömd av gemene man, om man säger så. De som tippar känner ju igen den här resten, såklart. Men, ja. Mm. Ja, nej, men det låter fint. Vi går vidare till femte avdelningen då, och där har vi en Robert Berg-häst i favoritposition igen. Även knapp sådan då, men nummer 10, Elena KJ. Det är väl en ganska bra häst för det här loppet egentligen. Nu är det ju årsdebut nu och stallet tror jag att den kommer behöva lopp i kroppen. Så. Och det var ju rätt så bra när den var på Solvalla där i finaldagen, men jag tror kanske inte riktigt att formen är den bästa. Och jag tycker att som favorit så tycker jag att det är en av flera, men inte mer än så. Nej, vad intressant. Jag tycker nummer 6, Dame Lane, är intressant i det här loppet. Jag tycker att det är ett ganska bra sto som har varit ute i lite diamantsto lopp på V75. Den var ju tvåa bakom It's a Girl där i januari. Och It's a Girl är ju ett ganska bra sto. Nu senast var det ju återkomst på Halmstad på V75, och det var också första barfot. Och det var lite sparat. Jag tycker att hästen står tids- och propositionsmässigt bra in i det här loppet, och det är ändå lite intressant med spot 2 på tilläggsvolten. Jag tror den kan hamna bra till, och 6% är lite. Så ja, att, det är nog det intressanta budet i loppet. Ja. Ja, precis. Det var den innan vi pratade som jag också hade markerat väldigt tidigt i den här avdelningen. Men överlag ser det ut som ett garderingslopp. Det är ju ett storlopp med tillägg, och ja, nej, man kan nog sträcka på några stycken här, men Dame Lane är ju jätteintressant till så låg procent som vi sa där, som har varit ute i diamantsto både försök och final innan, och som nu comeback sist där de var tvåa, var hon till exempel före Donna Summer som nu är ute i drottningpokalen, som vann ett försök i drottningpokalen. Så att det säger lite om vad hon har mött, och så hon går ju ner jättemycket i klass, så att hon är supertidig på 6%. Ja. Ja, hon borde vara bland favoriterna där, såklart. Men nej, i övrigt så är det ju de betrodda Magic Mile som har innerspår där på tillägget. Men den har ju de sträckorna ska ha, eller nästan lite i överkant. Samma sak med Make It A Star på startfollan. Marcus B. Svedberg där. Det är debut i... hans regi, va? Ja, det. Ja. Så det är ju alltid jätteintressant med Svedbergs hästar. Han har ju haft superform hela,
hela våren här, så att de ska ju passas, och den har 20 meter försprång på de här då, så att ja, sådana hästar som står på startfållan kan ju vara, nej, de kan ju stå rätt så bra inne i ett sånt här lopp. Ja, 1, 2, 3 är helt osträckade alla tre, eller någon av dem som vi tror ens har skuggan av en chans. Nej, det är ju, nej, inte riktigt. Det ska väl inte, nej, vara, men Fredrik Persson kan ju få ordning på sina ston ibland, och här rycker han ju alla skorna. Det har han provat en gång tidigare, eller ett par gånger, ja, tidigare, och då har det varit galopp alla tre gångerna. Han har gjort, ja, rätt många starter. Nej, men det där är ingen topphäst, kan jag säga. Det, nej. Den har ju till och med svårt att räcka i bredd, och ska det... Ja, nej, det blir nog svårt. Nej, det är nog lite dem på tillägg. Joakim Lövgren åker ju upp med en också. Och det, då ska det ju alltid tas på allvar. Det är som vi säger, när det är de här GS-omgångarna och det är väldigt mycket amatörtränat och lite sämre hästar, då räcker ju de där ganska bra, bara det kommer från en stortränare, om man säger så. Det brukar ju bita bra. Och den har ändå varit ändå rejält förbättrad barfota de två starterna den har gjort. Så att, ja, precis. Tvåa också på barfota runt om. Så 8% är ju lågt på en sån. Ja. Mm. Det finns ju en häst lite från 13 spår 13 med Benita Winner, som också är lite sträckad. Den har ändå varit ganska bra på V75, men nu tycker jag faktiskt att den är lite översträckad, för jag tycker att den står betydligt tuffare till än vad den har gjort de starterna där den har varit positiv på V75. Den hade ju väl, stod väl 20 på, nej, 40 meter på in i min minimum när den utmanade den så smått. Ja, men jag tycker att propositionsmässigt så ser det tuffare ut, och det där är ingen jättestjärna heller. Såklart att han har varit förbättrad barfota, men jag tror det blir svårt att runda till seger. Då tror jag mer på dem som vi har nämnt, med betydligt lägre sträckprocent på tilläggsfoto. Ja. Ja, så man kan säga att... Vi har ju en till på springspåret där från André Eklunds stall. Också varit hygglig här på barfota runt om på slutet, så att... Från ett springspår och hans stallform, så under 6% på den också. Sträcker man på ordentligt så kan det vara intressant med. Mm. Ja. Mm. Ja, men det låter. Så fyran på start är enda som är tänkbar, och sen gäller det att sträcka på lite, och avslag på nummer 13, Benita Winner. Mm. Då går vi vidare till sjätte avdelningen då, och där har vi en ganska stor favorit i nummer 7, Yellow V med Stefan Persson. Ja, precis. Det är tränare Per Henriksen som har absolut toppform, och den här har gjort ett par starter för honom. Så att, ja, nu rycker de alla skorna med, och då borde det väl vara en ganska bra chans här, för att det är en spårtrappa med, så att de långt ut på vingen är ju lite hårdare än de invändiga, och här skiljer det lite mer än men ändå inte jättemycket, så att spårtrappan spelar inte jättemycket roll här, men det är ändå något liksom, och Stefan Persson är duktig att köra, och så just den på barfota runt om direkt, eller nu då, men det är lite så att man inte riktigt vet vart, hur bra eller sådan är, och det är ju chansning med barfota runt om med på en som är så hårt sträckad, så att den är väl översträckad i alla fall, så att jag tycker inte det är något att gå på egentligen rätt ut, men den är ju supertidig såklart. Stenströmer har ju en häst som har gått rätt bra på slutet här, nummer 2, Kalamari. Oj. Ja, precis. Men det är också... Ja, precis. Den är nog rätt så bra, ja, för att den har ju ändå en del segrar, så att den vill ju sätta nosen först, så att säga. Och som sagt, så skiljer det inte så jättemycket pengar på de här olika lägena i den här spårtrappan just, så att den ska nog vara rätt tidig. Men jag tänker faktiskt på nu i det här loppet, så tycker jag att Robert Bergs blir understreckad istället, om vi nu har
har gnällt på att han drar för mycket streck på namnet då i de tidigare avdelningarna, så tycker jag att 6% på LL Lavero, där har vi också en då som gör regidebut då, och så rycker han bakskorna direkt här. Den har gått med skor i alla starter innan. Då är det ju lite intressant när det är till en sån procent att det är, även om han också han kan behöva lopp i kroppen, men till en sån procent så tycker jag nog att vi ska sträcka den tidigt. Jens? Ja, jag tycker vem vinner? Ja. Ja, precis. Jag tycker detta är ett graderingslopp faktiskt, för att jag tycker att i och med att favoriten är så pass högt sträckad, det är väl motiverat egentligen, men jag tycker att det finns lite fynd i sträcklistan. Ja. Man börjar från start, så tycker jag 3% på Lasa Flever lite, det är ganska hygglig häst från Untersteiner och har ju vunnit i princip 50% av sina starter, och så låg procent på en så vinst van häst, det är ju alltid intressant. Ja. Nummer 3, Unusual Face, är väl ingen jättestjärna, men den är lite seg och oinspirerad som häst. Men jag såg nu att de skulle rycka skorna runt om möjligtvis. Det har inte kommit upp i anmälningslistan än. Men vi får hålla lite utsikt på den. Ja. Den har ju vunnit ett lopp i karriären. Och då var det faktiskt enda gången den gick i, eller den gick med bike då. Och jag tror kanske att barfota kan få den att tända till. Om vi fortsätter nummer 5. Boss Design var i första för Anders Svanstedt senast. Var lite sparat där. Den är ganska startsnabb. Så jag tänker kanske om den kan ta ledningen och släppa till Persson, så kanske den kan haka med där och på det sättet. Och så där bak så tycker jag att 12 Oscar Run är lite tappad faktiskt. Jag tycker den här hästen brukar bli ganska hårt betrodd på även i V75-lopp, och nu tycker jag faktiskt ja, just det. Att den här hästen har ju varit bara stark innan. Jag tycker faktiskt sista starten att den har utvecklat lite speed så. Sen är spår 12 i spårtrappa, det är inte kul, men till 4% så kanske man kan ta risken. Ja. Absolut. Det låter väldigt vettigt. Vi har en avdelning kvar att avverka, och här har vi också omgångens nu största favorit. Om än knappt i just Robert Berg och nummer 6, Global Lover. Mm. Ja. Ja, det är en bra häst. Så som Det var väl lite skrik på den sist nu mot i Örebro International, va? Ja. Där den inte riktigt fungerade. Det var ganska dålig där. Den gav upp lite för enkelt. Ja. Men det är klart, kommer den till ledningen här och det är betydligt lättare emot. Och den är ju stark och håller farten hela vägen. Så, och ska väl kunna komma till ledningen den här gången. Tänker kanske inte att de svarar invändigt, så att det är väl ganska vettig chans egentligen. Men jag tycker att det finns en betydligt mer intressant häst i nummer 5, Bravo Santana, som är en bra, egentligen ganska bra häst för klassen. Och nu är det första starten för Untersteiner, och det blir maxat direkt nu med barfota runt om och jänkarvagn. Det har den gjort tidigare, men jag tror bara i kombination att den har gjort så en gång. Och jag minns när den gick barfota för första gången, tror jag det var, så var det ju ändå ganska bra på Axevalla där, om ni minns i sommars på V75. Det var väl någon bra häst, Sion Font tror jag vann det loppet, och den var ju duktig så. Jag tror hästen kan öppna ganska bra, och eftersom den har varit på Vaggeryd travet innan, så tänker jag kanske att de har siktat in sig på det här loppet kanske, att få debutera liksom i ny regi, och liksom kanske där. Kanske den har kvar sina gamla ägare. Det känns intressant i alla fall. Ja. Och kommer Global Lover bort, så tycker jag den är intressant faktiskt. Men det är klart, det kan ju vara hårt att spika. Men jag tycker ändå att man kan ha den som rolig första häst i alla fall. Ja. Någonting i övrigt? Kan man nämna nummer 10, Green Mamba också, som det var ju första barfota sist. Det var ganska, körde väl i fjärde, femte invändigt, och det stämde inte riktigt under loppet. Men det var nog lite sparat, och det här är ju ett ganska bra stor för klassen. Så att till 1% så tycker jag det är lite spännande. Ja. Om man garderar loppet. Bara återigen, tillägg. Återigen så blir det ju så här, när det är en väldigt stor favorit, så kan man ju liksom fynda lite grann
i sträcklistan om man, ja, om man garderar. Det finns väldigt spelbara hästar som kanske inte har jättechans egentligen, men som är liksom intressanta om man garderar på sträcken. Ja, för att de vinner ju ofta den en gång på 100. Ja. Jag vill bara tillägga en grej om den här Global Lover där, senast där när han tog ledningen där. Ja, alltså, vad tycker ni egentligen om, jag menar, han fick alltså Moni Viking utanpå sig redan två varv, alltså tidigare. Moni Viking var ju uppe efter bara redan 800 meter. Borde man inte släppa då, även om man liksom har sagt att man vill köra i ledningen? Men jag menar, en så bra här som Moni Viking, ja, alltså vill man ha den utanpå sig två varv? Har man sån övertro då, eller liksom... Ja, men det är väl, ja, det, det är väl det med att Global Lover som häst är väl en sån som ska tåga på lite. Den, sen är det, ja, frågan om vad man alltså vad man tycker, om man vill. Frågan är väl om man kör för bästa placering egentligen, för att visst att han har ju bättre chans att vinna loppet kanske från ledningen, men fast, ja, fast egentligen inte när han får en sån bulldozer utanpå. Det är lite kluven. Ja, för det slog mig bara när Moni Viking kom så tidigt, så tänkte jag, oj, nu måste ju Berg släppa. Och så kom han, nej, just det, det är Robert Berg. Ja, just det, det är klart han inte släpper. Men alltså, för han provar ju inte ens Björn Goop. Han förstod väl det. Men sen när han gav upp så tidigt där, så tänkte jag, borde, ja, men det är klart, han kanske trodde att hästen var lite bättre att han var också. Så att man kanske inte ska såga den helt på insatsen senast, för det är klart det är inte lätt att ha Moni Viking utanpå sig i två varv. Men det är som du sa, den var ju blekare än vad man trodde i alla fall. Så att... Den gav, absolut, alltså den gav ju upp rejält i tid. Så att, ja. Borde man, ja, ha varit lite bättre. Ja. Nej, men vi sammanfattar väl lite snabbt då. Jag ska gå upp till början här, så kan vi titta här i första avdelningen då. Om vi kör Jan, kör Udda, så kör Manfred jämna, så får ni fylla i varann om det är någon som glömmer något, så gör vi en liten grundrad här. Första avdelningen ville ni ha lås i alla fall, kommer jag ihåg. Ja, det stämmer. 4-5. Ja. Andra avdelningen. Andra avdelningen blir garderingslopp. Det är 2, 3, 4, 11, kanske 5. Så då blir de vi inte nämnde tidigare, de här Untersteiner tränade 2:an och 5:an där. De kan ju vara aktuella, ja, från startfållan. Ja. Har han glömt något, Jens? Nej, det tror jag inte. Jag tog med den här Claes Svensson du nämnde. Så är det möjligen Rick Ebbinges då, såklart, 7:an där, när man ändå garderar. Den får man nog ha. Ja, den ska nog vara med. Ja. Vi sträcker den. Och sen spikar vi då Jens drag i tredje avdelningen, nummer 6, Eka Salming. Ja. Och så i fjärde avdelningen, där var ni lite så, kanske spikar Golden Guard. Kanske ta med Moses. Ja. Vi landar nog i att det blir Golden Guard som spik. För vi hade alternativ spik på den. Eller att vi skulle chansspika i sista då. Men vi landar, ja, på att det blir Golden Guard. Ja. Och så garderar vi i sista sen. Ja. Femte avdelningen. Ska vi se. 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. 9, 10, 11. Du lämnar en lucka med 7:an där alltså. Ja, det tror jag inte. Nej, den vågar vi chansa bort. Ja. Sjätte. Ja, där hade vi garderingslopp igen. Det blir riktigt många sträck. Vi ska se vad vi är uppe i här. Så vi inte sticker iväg för mycket. Jo, men det funkar. Vilka hade vi nu då? Jag ska se, jag kommer upp till det. Det blir lite speciellt när jag inte har den stora datorn. Jajamän. Telefon och grejer. Nej, men det var många streck. 1, 2, 3, 5, 7, 8, 11, 12. Ja. Så det blev väldigt många. Ja. 1, 2, 3, 5, 7, 8, 11, 12. Men det är bra för systemuppbyggnaden just. För att det är väl i sjätte avdelningen pengarna ska kunna fördelas. Ja. Vinner då favoriten till över 60%. Och då är det svårt att få så högt värde, för att det är ganska så hög segerchansen då på omgångens största favorit, ja, sista sen. Mm.
Men hur det garderar vi. Vad garderar vi med då? I sista? Mm. Nej, men det är väl tänkbart lås på 5-6 just på att det blir så högt spelvärde på femman ändå. Och så om man vill ha med en skräll så är det ju Green Mamba som är totalt osträckad. I övrigt så tror jag vi kan nöja oss med dem. Black and White ZS där från... Gylling från Spår 8 känns ju inte jätterätt. Nej, det är Gylling, det är gratiskusken som man kallar sig. Du vet, så det, ja. Nej, men han fick nog för övrigt ut sin, kan nog ta ut sin licens nu tror jag. Så att, som tränare. Nej, men jag hade han lite extra grejer. Jag såg på Facebook att han hade köpt en UFO-vagn nu också. Så det åker väl på alla hästar nu framöver. Och, så han hoppas väl på höjningar på allting här nu med ny vagn då. Här är det ju påställt med barfota och bike då och alltihop. Ja. Så att, den kan nog ställa till lite i starten här och köra lite grann. Men det kan bli lite vingel också. 5-6-10 rent spontant känner jag. 5-6-10 ser ju superstarkt ut. Ja, men då har vi nästan komponerat systemet där. Det är 2000 rader ungefär där. Så att, och du pratar om att andelarna kanske kommer landa på någonstans mellan 100-150 kronor kanske då, eller? Ja, precis. Men när vi har byggt klart systemet så är jag tror att vi kommer att köra 200 kronors andelar nu istället. Ja, ja. Men vi fick med lite fler hästar än det var tänkt. Ja, så då, kan vi hamna på, då kan vi hamna på runt 11 andelar där om vi kör 200 kronors. Ja, ja. Ha, när man, ja, det, ja, vet du att det är 260 kronor exakt så kan du ju köra 200, vad blir det? 202 kronor så blir det 10. Ja, precis. Nej, men vi vet ju inte med strykningar och ändringar, det kan ju hända. Det kan hända grejer till imorgon som gör att vi ändrar lite grann. Så att allt är inte hugget i sten när på de här inspelningarna dagen innan. Men det är i alla fall en riktlinje vad vi ska gå på. Ja. Ja, nej, men så ser dagens tanke ut i alla fall och så får ni väl jag kan nämna en liten rolig grej med för min del. Jag hade häst till start igår på Solvalla, en Montehäst Zenit LB som Emilia Leo tränar och rider och nu gick det felfritt för en gångs skull och då vann den. Så det var riktigt skönt. Ja, förlåt. Vet du vad jag har gjort? Jag har ju för fan kryssat i fel rumba här. Jag tyckte det var konstigt. Jag tittade inte sanningen. Och ni säger inget. Vad sa du? Jag har kryssat i fel rumba här. Så de som tittar, de ser ju inte systemet. 2, 4, 5. Ja, men 7. Jag får inte upp det framför. Nej, okej. Ja. Ja, vi ber om ursäkt lite för tekniken här. Men det som sagt är lite... Det får bli vad det blir idag när ni är på resande fot. 4, 5, 6... Ja, för jag är ju bara den lilla. Jag har ju bara fönstret öppet med oss och dig. Ja. Ja, det hade jag med. Så 2, 3, 5, 7, 8, 11, 12 och sen 5, 6, 10. Så ser systemet ut. Ja, perfekt. Och andelar hittar ni som sagt på antingen Sverige spelar på Facebook eller på trav.se givetvis. Ja, precis. Men... Då kommer jag lägga en länk med till privata andelar kommer den att heta. För att det är som sagt, vi kan inte lägga GS i tillsammanspelen tyvärr än så länge. Ja. Mm. Nej, men vi gör så. Och så jättekul att du vill vara med idag igen. Så vi hoppas att vi kommer att se dig igen. Du var ju sån klippt och skuren för detta. Så tackar vi er och så får ni ha så kul på Åby idag. Så får ni avsluta med att tala om vem som vinner Paralympiatravet. Det leder på med röd tror jag. Jag tror hon bara är bäst. Instämmer med föregående talare. Det leder på med röd. Då skickar vi med det ifall det är någon som råkar se detta innan. Och ser de det efter så får de se om ni kan det heller eller inte helt enkelt. Ja. Så hörs vi till nästa gång. Ha det gött. Hej. Säger vi. Hej.